Man får en flock får som man ska hämta. Sen kör runt banan i genom grindar och på raka linjer som möjligt. Man har lite delning och till slut ska de in i en fålla. Patrik Hagelbrink är medlem i Skånes vallhundsklubb som är den största lokala vallhundsklubben i Sverige med cirka 200 medlemmar. Klubbens främsta uppgift är att få fram bra hundar till nöt- och fårnäringen, men tävlingarna har blivit allt större. Och det är på den här ängen som Patrik tillsammans med sin border collie Ivar i helgen kom att kvala till något så udda som SM i fårvallning. Ivar, han är 3,5. Har varit en ganska enkel hund och tränar upp. Saknar kanske lite tryck på fåren ibland, men det är nog hans enda svaghet som jag känner. Men han är bra på mycket annat, så det väger upp. Tidigare så tävlade Patrik med en annan hund i lydnad, men han ville sen ha en border collie istället och testade då på fårvallning. Något som han tyckte var riktigt roligt. Idag så lyder Ivar röstkommandon, handtecken och olika visselljud. Men man börjar träningen lite enklare, vid cirka 1 års ålder. Då tar vi in den till fåren och så får vi se lite vad den har i sig och vad som händer. Och som lite säkerhet så har vi en lång lina på hunden så vi kan stoppa den om den vill göra något dumt och gå för fort mot fåren. Och hunden ska ju lära sig att hålla ett avstånd till fåren och behandla djuren fint.